När ju. Vänta, jag får läsa sist. Telefon. Va? Ge mig telefonnummer. Varför? Imorgon jag åker härifrån. Ge mig nummer. Nej, inte bror, Dolly, måste vänta. Jävla fascister! Nej, inte svara kompis, du måste bara vänta. Vänta, jag är 2 år jag väntar. Du ångrar sig. Jävla diktator! Nej, inte svara, mycket Dolly. Hur många gånger jag ska förklara för dig? Jävla fläkt. Titta, så fin. Det är varm som i helvete idag. Inte prata så, varför du är arg? Känner du inte? Fläkten är trasig. Inte farligt. Bara värme. Inte farligt. Nu fattar du varför den är så billig. 1000 jävla kronor, jävla svart skalle. Om bilen är varm spelar ingen roll. Är svart skalle kommer från djungel, va? Jävla rasistbil. Inte säga så. Sverige är bra. Vi ska ha mycket rolig. 1000 jävla kronor. Vi ska ha rolig. Vad fan gör du? VM-guld! Varför är du glad? Detta jävla landet är bara skit. Nej. Sverige är bra. I mitt land, alla är rädda. Sverige är fri. Mycket annorlunda. Det är mycket mat, det är fint, det är rent. Ingen dödar, ingen hatar. Ingen hatar, ingen älskar. För människorna i Sverige har inga känslor. Alla är tysta. Säger ingenting. Maten smakar ingenting, bara jävla potatis. Potatis gott. Potatis är gott, okej. Okay. Potatis gott. Potatis mus, mycket gott. Titta så mycket fina saker! Du plockar bara. Falu röd, falu korv. Allting i Sverige är falu. Falu häst, falu stuga och falu bil. Falu bil. Vad fan gör du? Du målar vit. Vad är det du har gjort? Det ska vara så. Det ska inte alls vara så. Vad är det du har gjort? Det ska visst vara så. Det ska inte alls vara. Titta där. Va? Falu. Du tar och målar ordentligt runt fönster då, va? Du målar överallt. Fint, det ska vara som fönster, va? Ja, det är runt fönster. Du målar överallt, runt fönster. Titta det där. Runt. Det är runt fönster. Skämta bara, det är lite skoj här. Du vill köpa, va? Va? Du tror du kan köpa allting med dina pengar. Du är sjuk, gubbe. Du såg ut som min farmor och farfar. De kanske tror du har en sån där stor, va? Vilket stor? En stor snopp. Jag har inte en stor snopp. Jag är liten.